som har hänt, Dennis? Jag vet inte fan. Men du har punktering? Ja, ja, för fan. Det är nästan avkränkt. Ja, kul! Här kommer supportteamet! Har ni, det är inte så att ni har tryckluft på burk eller något? Vi har kört en punktering. Thank you.
ser på cylindern. Okej. Okay. Så, det gör vi så här. Här tar vi helt enkelt bara. Ja, jäklar. Så, så letar vi upp den igen, så kör vi. Perfekt. Vad roligt. Den här backstoppfunktionen, är den på eller? Tillstånd nu. Då lyser ett grönt hål där. 1, 2, 3. Så nu håller den bromsen eller? Ja, då ska du. Du måste starta för då kommer det att lysa grönt. Ja, okej. Okay.